Lars Frölander, ett stort år för svensk simning. Ja, verkligen. Det kunde inte bli mycket bättre än sådär. Får jag fråga, Gäringpriset, vad har du för någon åsikt där? Ja, jag hoppas ju såklart på Sara Sjöström. Det är ingen snack om saken, så är det. Man är ju lite kanske färgad när det gäller när det är simkandidater med. Hon kan ju bli den första som får Gäringpriset då 3 år i rad. Hur tungt väger sådana här priser egentligen? Vad bryr man sig om det när du själv simmade? Var det här någonting man hade i tanken? Ja, kanske inte just när man gör det, men sen efteråt så är det ju otroligt kvitto på att man har gjort något fantastiskt och också som uppskattas runt om i landet. Så det tror jag är, alla de där priserna betyder väldigt, väldigt mycket. Hennes framgångar nu det här året, Sara Sjöström, vad har det betytt för svensk simning? Det betyder ju såklart jättemycket. Förhoppningsvis så kommer det inspirera många småttningar att vilja börja simma, så kanske om en 10-15 år har vi en ny Sara-våg. Av alla priser som du har fått, vilket väger tyngst nu så här efter karriären hemma i prisskåpet? Vilka priser menar du? Alltså utöver själva medaljerna? Exakt. Ja, men då är det nog Bragguldet såklart. Det vägde väl tyngst i min prisgilla. Ja. Snabb fråga det sista här nu. Var det rätt att Henrik Stensson fick Bragguldet? Ja, jag hade nog de två däremellan och jag tycker det kanske är kul också när någon ny får det. Stort tack, ha en kul kväll. Tack så mycket.